jag får köpa vad jag vill i en butik. Jag kan gå till Gucci, jag kan gå till Prada, jag kan gå till Porsche, jag kan gå till allt. Vem är det som betalar det här då? Du. Ja, det är så vanligt. Det är så vanligt. Men reglerna är så här, Måns. Du får välja vad du vill på en minut. En minut? Hur många sekunder går det på en minut? 90. 60. Exakt. Det stämmer. Ja, men exakt. Du kan ju välja hur mycket chip du vill. Du kan välja en iPhone. Du kan välja godis. Du kan välja Gucci. Men alltså om vi går in på en butik, typ Gucci eller en val, att du inte plockar av allt. Ta med vad du vill, men... Ja. Det här är bara om du klarar alla utmaningar under den här dagen. Okej, okay, så här lägger jag till att alla utmaningar som du ska göra idag ska du göra på en så här uppsnabbad hastighet. Så du ska göra det liksom dubbelt så fort än vad du brukar göra. Okay. Och varför? För att jag har släppt uppspeedade låtar som Sommarlov, Borta från Hemmabäst, alltså alla låtar som jag gjort. Ja. Men gå in och lyssna på mina uppspeedade låtar och tack för 8 miljoner på Sommarlov. Okej, Måns, hur tror du att det kommer gå idag för dig? Strålande. Tror du? Jag kommer att klara allt. Jag ska ta hela grejen. Ja, vi vet ju hur det gick när du borstade tänderna i morse. Måns. Du har 2 minuter på dig att göra dig i ordning från och med nu. Med tandborstning och allt. Hur mycket tandkräm har du egentligen? Måns, nu har du bara 20 sekunder kvar. Men vadå, ska du gå omkring på stan i dina pyjamasbyxor? Vi har inte 20 minuter på att klä på mig. 20? 19? 17? Vad ska jag på mig? Vad är din plan, Måns? Att sätta på byxor. Men Måns, är det där byxor? Ja. Men Måns, det där är din tröja. Ja, oj. Alltså, tiden går. Du har inte mycket tid kvar. Jag tycker det gick utmärkt. Alltså, jag är grym på det. Jag borde jobba på sånt här. Och hur gick det egentligen, Måns, när du gjorde frukosten? Jo, men det gick ju bra. Okej, Måns. Du ska göra frukost. Hela familjen väntar. Hela familjen? Du har 3 minuter på dig. Nu! Okej, vad ska man ha? Kan man ha avokado? Alltså, vad är det här? Sås? Nej, inte bra. Porrikor kan man ha. Och man kan ha mozzarella. Fanta? Måns, du kan inte dricka Fanta till frukost. Okej, du har rätt. Då får vi ha en mjölk. Tiden går, Måns. Du ska göra alla smörgåsar och du har 1,5 minut kvar. Vart är smör? Där smör, det är skinka också. Där skinka. Vem har lagt tillbaka en smörgås och ätit upp eller ätit? Hur stressad är du? Jättestressad är jag. 30 sekunder kvar. Nu räcker det med den. Det är något som fattas, jag måste ha något annat till. Nu har vi dröcka. Sommarlov, nej! Åh, nej! Måns, tiden går! Du har fortfarande bara 20 sekunder! Klar? Är det klar? Är det här din frukost? Ja, men macka och mjölk. Är du klar, Måns? Alltså jag tycker, nu har jag macka och mjölk. Jag råkar ju tappa den andra mjölk. Det funkar ju inte i den här boxen också. Måns, du får godkänt. Och resten, mina damer och herrar, kommer ni få se från och med nu. Här är 2 korvar som ska ut. Du har 1 minut på dig. Klara, färdiga, kör! Farsarna, farsarna, åk! Jag har väntat i flera år. Mina polare, de är här. Vår? Min granne, han är med. Nu kan vi göra vad vi vill. Vi kan göra allt och lite till. Käka godis från min ljumma. Vår? Stress ut. Du kan vi göra.
10, 9, 8. Men hade inte du en hel korv kvar? Vad är det här nere då? Vad är det här, Måns? Okej, okay, ja, du klarar det. High five! Okej, okay, nu har jag tagit händerna och vi ska baka tårta. Men problemet är att jag har bara en minut på mig att göra en tårta. Kolla här ingredienserna. Tiden börjar om 5, 4, 3, 2, 1, 0! Okej, okay, jag har hört att man börjar. Vi börjar med glittergrejerna. Vi behöver en sked. Här. Alla tiden har gått nu. Och så lite chokladsås. Och så är det här. Tre, två, ett, noll. Noll. Vad tycker du om ditt mästerverk, Måns? Jättesnyggt! Gå in och köp på grannmåns.se. Snyggt, Måns. Du har klarat alla uppdrag idag. Bra jobbat ju. Det är en applåd. En applåd. Nu, Måns, så ska du få gå in i den här butiken och välja vad du vill på en minut. Okej. Okay. Men innan det, jag vill bara uppmana ännu en gång till att lyssna på Måns nya låtar. Speed up versionerna. Ja. Okej, okay, är du redo, Måns? Ja! Klara, färdiga, kör! Är ingen vanlig dag. För flera år sedan föddes jag. Vänta, kom hit. Är allting som det ska. Morsan köper allt jag vill ha. Mamma, hon är här uppe. Hör, vill du ha AirPods? Nej, hon har inte AirPods Max. Skit också, de måste hitta något annat. Ni får inte filma här inne. Okej, vi ligger tillbaka. Måns, där tog tiden slut. Ja, vi tog. Ja, som ni såg så blev vi utkastade från Mediamark. Men jag har löst ett nytt ställe till dig nu, Måns. Mina damer och herrar. Willis! Du har en minut på dig, Måns. Är du redo? Men redo! Klara, färdiga, gå! Jag måste ju få en tid, det är ingen att börja. Okej, vad ska man ha? Här finns det, här ser jag mig. Var är godiset? Alltså, var är godiset? Alltså, 36 sekunder. Innan, bara... 10 sekunder kvar. Pappa betalar. Ja, är du nöjd, Måns? Ja. Men du har med dig pengarna. Pappa. Ja, men det var det här du har med, Måns. Ja, skönt. Kom igen då. Vänta, vad är klockan? Nej, men jag skiter om du har möten. Jag har möten nämligen. Nej, stanna. Nej, men jag har möten på riktigt. Jag måste gå. Riley. Varsågod. Det var att betala. Okej, okay, jag betalar. Tack. Och glöm inte bara att lyssna på min nya musik. Och så syns jag nästa video. Hej då!